Ingmar, har du ändrat inställning till publiken när du gjorde den här filmen i förhållande till dina tidigare filmer? Du har väl förut kallats häxmästare och på något sätt velat binda publiken vid dig, medan du den här gången snarare ställer krav på publiken. Jag tar inte en sorts hänsyn längre till publiken. Jag var väldigt angelägen om den för. Jag tror också på ett väldigt ängsligt sätt. Det är jag inte. Jag har inte den hänsynen längre. Det stämmer nog. Vad är orsaken till att du inte har den längre? Ja, det är väl flera orsaker. En av dem är väl det att jag så extremt upplever numera att jag gör mina produkter i första hand för min egen skull. Det är ett kommunikationsbehov. Jag har ett behov av att uttrycka mig, meddela mig. Det är alltså det primära behovet. Sedan är det naturligtvis väldigt roligt att ha någon att meddela sig med. Du skriver i förordet till boken Persona att du och många med dig föredrar en vilda västern framför en Antonioni eller en Bergman. Får jag fråga, den fråga som inställer sig är varför du inte gör en vilda västern? Ja, det kan jag inte. Jag har alltid beundrat de här oerhört skickliga, objektiva, professionella grejerna. Och jag har lärt mig mycket av dem. Jag, också de här 50-minuters filmerna i tv, Helgonet och alltihopa där. Jag tycker de är fantastiska som yrkesproduktioner. Alltså som utav skickligt yrkesmedvetande, men jag skulle aldrig kunna göra det, därför att jag är så känslomässigt engagerad i vad jag gör. Men jag tycker det är förskräckligt roligt att se det. Jag går ju hellre och ser Goldfinger än jag går och ser Antonioni. Jag kan inte hjälpa det. Det är bara på det sättet. Bibi, får jag fråga dig, det här måste ha varit en ur många synpunkter oerhört svår roll. Kanske framförallt därför att du spelar antitesen till skådespelerskan i den. Upplevde du det här som en av de svåraste rollerna du har haft? Ja, det gjorde jag. Också en av de närgångnaste, personligaste rollerna. Men det är klart att det är den tekniskt svåraste roll jag har haft. Den största och den viktigaste så tillvida som att jag ju ska förmedla ett av filmens teman. Nu såg jag filmen mer. Jag vet inte alls hur det stämmer, men jag vet att Liv och jag pratade om det när vi skulle börja. Man börjar psykologisera över roller, vet du, och hur stämmer det. Så när hela den här drömsekvensen kommer så går man ju bet, för den är ju alldeles opsykologisk så där ABC-mässigt. Så vi bestämde oss för, eller vi trodde att detta är alltså två sidor av en människa, och förmodligen då Ingmar, eftersom det är han som har gjort den. Och vi tyckte att vi är här att liksom balansera mot varandra två sidor inom en människa. Och därför blir det heller inte så obegripligt för en när man spelar det, när det här kommer. För att det är ju precis det kaos som man upplever när man själv kommer i konflikt med sig själv. Är de två kvinnorollerna tänkta som två sidor av en och samma människa? Hör du, låt mig slippa tala om vad jag ursprungligen har tänkt, för det har så oerhört liten betydelse. Så där som vi hakar upp. Ja, jag menar, vi har en arbetsteori. Alltså, det är klart att man har en arbetsteori när man gör någonting. Men sedan vore det oerhört dumt att trycka den arbetsteorin på andra människors uppfattning. Därför att var en människa ska uppleva detta så som den känner det. Och där är det en väldigt viktig sak för mig. Och det är det där att man kan aldrig förstå en film. En sån här film. Det är inte frågan ens om att förstå. Utan det är alltid frågan om att ha en känsloupplevelse i första hand. Jag vet, och det är likadant med musik. Jag vet, Stravinsky sa en gång, som jag tycker är så underbart, att jag har aldrig förstått ett enda musikstycke
i mitt liv. Jag har bara upplevt det. Liv, vilka var dina största svårigheter med den här rollen? Ja, först var jag väldigt glad för det fick vara tyst. För det passade mig grundgott. Sen tyckte jag det var en jättesvårighet att vara tyst. För det, man vill väldigt gärna uttrycka sig och man märker efter vart att man blir väldigt fattig när man dels inte får snacka och dels inte får visa känslor. Du har inte själv känt driften till tystnaden? Jo, det kan jag nog säga. Jag har gjort 26 eller 27 filmer eller vad det är för någonting och satt upp en förskräcklig massa teaterpjäser och hållit på praktiskt taget professionellt i 25 år. Och jag kan nog säga det att persona springer ju fram ur en personlig upplevelse, en sorts sanningskris. Att jag plötsligt kände att jag måste ta ställning och vad är det som är sant och när talar man sanning och det där blev till slut så svårt att jag tänkte att den enda formen av sanningen det är alltså tigandet. Och till slut när man tog steget vidare så upptäckte man att det är också en sorts roll. Det är också en sorts mask. Det gäller att hitta ett steg ytterligare. Och det var väl det som kom filmen. Alltså själva motivationen till filmen. Och du har inte på allvar funderat på att sluta filma? Jo då. Men det gör man lite då och då. Före varje premiär så tänker man, men det kanske av andra sker. Men att jag har kanske nu före persona och i samband med dramaten, chefskapet och sådär överhuvudtaget mer än någonsin varit inne på den tanken att lägga av helt och hållet med det konstnärliga arbetet. För att gå tillbaka till persona så finns det några, ska man säga, nästan svindlande vackra bilder insprängda i den filmen. De bryter på ett visst sätt filmens inre ram. Är det ett medvetet brott eller? Ja, allting är, så vitt jag förstår, när man håller på med en film så är allting medvetet. Det blir till slut, ja jag tror det. Jag menar, i det tekniska, det professionella. Jag menar, det finns aldrig en bild som inte, de kommer inte till av en slump. Man tänker fram dem, de föds inte ur tillfälligheter. Och de sitter alltid liksom där de ska sitta. Det där att det plötsligt blir väldigt vackert, alltså mitt i någonting som kanske är väldigt smärtsamt, det är så naturligt för mig. Gör det ju verkligheten. Man har tittat på en utsikt fullständigt förödande, makabert vacker i förhållande till hur man känner. Jag vet till exempel just en bild som är fruktansvärt vacker, som jag tog ut och som jag satt in igen. Det är den när hon har läst, när Bibi har läst det här frederibrevet, så står hon vid ett vatten. Alltså vid ett sorts insjövatten, och så är den träd bakom stolen i regnrock fullständigt orörlig, så speglar det sig i det. Och den där bilden, den har varit in och ute flera gånger. Ja, men sen så kände jag det att den akustiskt, lustigt nog, hörde dit. Därför att jag har hela tiden, under det hon läser brevet, så har jag liksom ett ackompanjemang av droppar som droppar. Och sedan för jag ut det, och så under den bilden när hon bara står orolig så låter jag dropparna tona ut. Alltså. Det blir som en sorts båge i det där som känns för mig fullständigt adekvat. Så blir det till. På tal om frederibrevet så anser du uppenbart att det är ett förräderi som begås.
ett förräderi man begår när man studerar en annan människa utifrån. Ja, jag måste korrigera mig där. Alma upplever det som ett förräderi. Ja. Jag upplever det inte så. Jag kan uppleva det svåra i när man är i detta yrke. Att man hela tiden, och det gör väl ni som skådespelare också. Ja. Intressant, Bibi, också. Ja. Att man gång på gång studerar människor. Man studerar även i en väldigt häftig, känslomässigt häftig situation, intressant, Liv. Jag tycker lika fullt att... Ja, jag menar... Vadå? Berätta. Jo, det var väldigt... Nu hade jag en väldigt lätt födsel. Men jag husker, jag hade nettopp sett en film hvor det hade varit en födselscene. Och jag husker att jag låg och tänkte att nej, hun gjorde fel i alla fall. Så här är det alltså. Man ligger och... I liv man recenserar ofta. Ja, men lika fullt uppfattar jag det som ett förräderi att utlämna det på det. Att utlämna denna kyla som hon gör i det här fallet. Ja. Även om man upplever den. Men att förmedla den tycker jag är ett förräderi. Ja, det där kan man verkligen diskutera länge. Men att varje konstnär som sysslar i de här olika medierna hela tiden registrerar, noterar, iakttar, suger i sig, käkar på omvärlden. Den saken är ju alldeles klar. Och jag måste säga det att ibland kan detta alltså iakttagande, ätande, hur legitimt den är, kännas ruskigt. Man upplever det understundom som någonting moraliskt mindervärdigt. Det är naturligtvis egentligen galet att man gör det, men det kan inte hjälpas. Det finns i den här filmen en del, ska man säga, referenser till andra filmer. Man kan nog spåra drag av Godard, av kanske av Buñuel. Är det där medvetna referenser? Nej, det kan jag inte säga. Det är klart, Buñuel är ju en kinematografisk grundupplevelse för mig. Så att om där finns några citat så är det helt omedvetet. Jag hör ju inte till de där som tycker att konstnären liksom växer upp ur ingenting och sedan slår ut någon blomma närd av ingenting, alltså. Utan jag är av den uppfattningen att vi allihopa i en enda stor röra och så tar vi av varandra. Och jag har alltid varit fullkomligt ohämmad på den punkten, att har jag sett någon bra sak så har jag stulit den och sedan gjort den till min egen. Och det tycker jag är, så måste det vara inom konsten, överhuvudtaget inom all konst. Godard har jag däremot svårare att föreställa än att jag har snott någonting av, därför att honom tycker jag så gräsligt illa om. Hur är det egentligen att bli regisserad av Ingmar Bergman? Jo, det kan jag säga, för att jag var så väldigt rädd. För det första har jag alltid beundret ham så väldigt som instruktör, vilket de flesta skådespelare väl har gjort och önskat få vara med i en film. Men sen hade jag hört så mycket skräckligt om att han var så demonisk och grusom. Och så vet jag att jag är tyst och generad, så jag tänkte att när han verkligen blir nu känd med mig under inspelningen så blir det förfärligt detta här. Jag må igen. Men så visste det sig att jag har aldrig haft en sån instruktör som med en slik varm och en slik förståelse har lyssnat till vad skådespelaren har fattat av rollen och gör nytta av det, brukar vad skådespelaren har i sig. Och det ger en väldigt lugn och en väldigt glädje. Så det jag arbetar med Ingmar Bergman, det tycker jag att många skådespelare skulle få veta. Vad trevligt, jag roligt. Och jag ställer samma fråga till Bibi.
Han är liksom en stor auktoritet och har också ibland ett sätt att väldigt klart kunna uttrycka sig och vara auktoritativ, så man har lite benägenhet att lyda, att liksom bli lite skolbarn i det hela, vilket jag tycker är för, det märkte för jag röda, inte jag. Tyst nu, jag ska bara. Och det i och med att jag har jobbat med andra regissörer emellan så har jag liksom kommit över det där, och det tog mig en stund att inte sjunka tillbaka helt i skolflicka-attityd, utan att hitta den form av samarbete som Liv alltså alldeles naturligt kan etablera, men som jag som har vuxit upp under Ingmars färla så att säga har varit väldigt bunden av. Men det är säkert det, det låter fånigt att säga, men det finns en som är stor, som man då, börjar man väldigt ung så är man ju beredd att anamma allting. Och det tror jag inte är fruktbart, varken för skådespelare eller regissör. Vad tror du? Får jag säga en sak om tjejerna? Ja. Jo, du förstår, så här var det. Att... Så här var det. Ja. Jo, att... jag skulle egentligen ha gjort en annan film. Som hette Människoätarna. Och i den filmen var Bibi och Liv engagerade. För den filmen var en oerhörd massa andra människor. Det var en jättelik historia som jag hade skrivit sommaren innan. Och sen jag blev sjuk så insåg jag ju den praktiska omöjligheten av att göra den där filmen. Och jag tyckte det var förskräckligt tråkigt. Och en av de saker som jag tyckte var allra tråkigast och som jag verkligen sörjde över, det var att jag inte skulle få samarbeta med de här två flickorna. Liv kände jag praktiskt taget inte. Jag hade bara träffat henne en gång som hastigast utanför Dramaten tillsammans med Bibi. Så jag hade sett på några fotografier och sett några filmer. Men jag tyckte att Bibi och Liv var spännande människor och spännande artister. Och när jag sedan började tänka på den här filmen så var det alldeles från första början en sorts lust hos mig att samarbeta med Bibi och Liv. Och jag tänkte att här ska jag liksom nu börja helt från början. Jag ska liksom lämna allt det jag tidigare har gjort. Glömma bort alla tidigare filmer jag har gjort. Alla handgrepp, allt det som har liksom gått lite rutin i, all den här skickligheten som jag ju liksom har erövrat under alla år. Och det som tröstade mig i den väldiga oron och ångesten som jag hade då, det var just det att jag skulle få stödja mig på dessa två ruskigt fina artister. Och att just det där att, som Mimmi säger att om det här med auktoriteten, att liksom släppa hela den sidan och få fråga Liv och Bibi, ja men hur skulle vi göra det här, hur ska vi göra det här, att för en gång skulle inte veta. Alltså jag säger att med ett adekvat ord, de här flickorna undervisade mig. Ja, ni skrattar åt det, men ni vet att det ligger, ni vet att det ligger mycket i det och att det är väldigt mycket sanning i det. Därför att genom det att jag hela tiden gick förutsättningslöst till arbete och vi hade en grundtext som inte på någon enda punkt, det kan du jämföra med boken, inte på någon enda punkt var sakrosankt, så kunde vi hela tiden manövrera oss fram till nya resultat. Och på den slingrande vägen så har personerna kommit till. Alltså.